32-34, beräkna f prime 2. Då f av x är lika med, ska jag skriva, f av x är lika med 6 dividerat med x. Som är lika med 6 multiplicerat med x upphöjt till negativ 1. Så f prime x är lika med negativ 1 multiplicerat med 6 x upphöjt till negativ 2. Så vi skulle titta på f prime 2. Så har vi negativ 6 multiplicerat med x upphöjt till 2 upphöjt till negativ 2. 2 upphöjt till negativ 2. Då har vi negativ 6 dividerat med 4. Det här är samma sak som en fjärdedel. Så har vi negativ 1,5. F prim. Okej. Ska vi titta grafisk lösning på den? Innan vi gör det så skulle... Den här är en tangent. I x är lika med 2. Det vill säga jag har x är lika med negativ 1,5. Då har jag y är lika med negativ 1,5x plus m. Jag ska räkna y här nu då. Här. När x är lika med 2 så har vi f av 2 är lika med 6 dividerat med 2 är lika med 3. Så jag har i den i punkten när x är 2 då har jag y är 3. Så jag kan använda det. 3 är lika med negativ 1,5 multiplicerat med 2 plus m. Då har jag m är 6 då. Det här är negativ 3 plus m och 3. Och då har jag m är lika med 6. Så har jag funktionen är y är lika med negativ 1,5x plus 6. Dessa två kommer vi att, den här och den här funktionen kommer vi att använda i vår grafisk lösning. Ska vi titta nu. Så har jag 6 dividerat med x och den andra. Har vi, vad sa vi, negativ 1,5x, nej det är den, x plus 6. Och vi vet redan att om vi har exponent som är negativ udda så har vi två stycken i första kvadranten och tredje kvadranten. Ska vi titta om det, jag svarar det också. Okej, okay. Så ser det ut så. Första och tredje kvadranten. Och den här som vi har är, vi pratar om vår tangens då. Eller tangent menade jag, inte tangens, tangent. Så, ja, den har lutning, ja, när x är lika med 2 har lutning negativ 1,5. Det var grafisk. Tolkning då.